Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Ågren igen. Jag ska gå igenom begreppet derivata. Och jag ska basera den här genomgången i boken Matematik 5000. Inget mer. Så allting som jag ska prata om här kommer från den där boken. Okej. Okay. Innan jag ska börja med begreppet derivata då. Så jag skulle, den här känner ni igen dessa två. Den första, den här figur 1 då, F1 säger jag, och här är figur 2, och här är figur 3. Den figur 1 så känner ni igen, den handlar om sekant, även den här sekant. Okay. Den som är begränsad med sekant är att du måste ha två punkter. Det här är min punkt A, min punkt B. För att kunna räkna lutningen eller förändringen mellan dessa punkter. Och det samma här också mellan P och Q. Det ser kan. Men vad händer sen när jag vill inte ha två punkter? Jag vill ha bara en punkt. Samma sak som den här figur 3 som jag har här. Jag har bara den här punkten. Vad är förändringen där? Och det definierar man ordet tangent då. I er bok så har de definierat så här. En tangent är den rätta linjen som tangerar en kurva i en punkt. Där kurvans lutning är lika med tangentens lutning. Vad säger den här till oss? Den här linjen, den där blåa som ni ser. Lutning på den är exakt samma som en lutning på den här punkten. Enligt definitionen av tangent. Tangent i motsatsen till sekant träffar linjen bara en gång. Så om det här är mitt linje, jag hoppas att ni ser vad jag pekar nu. Så den här linjen som är rätta linjen då träffar den här funktionen, linje, bara en gång. Sekant gör det två gånger eller tre gånger. Men kanske det bör, ja, den som sekant är det mellan två punkten då. Okej, ska vi fortsätta? Derivata, ska vi kommer från er bok, säger så här. En kurvans lutning i en punkt kallar vi derivatan i punkten. För en funktion y är lika med f av x betyder följande begrepp samma sak. Förändringshastigheten då x är lika med a, kurvans lutning i punkten där x är lika med a, derivatans värde då x är lika med a. Det är jätteviktigt att i er bok när de pratar om förändringshastigheten, då pratar vi om kurvans lutning också. Eller derivatans värde. Så pratar vi hela tiden om lutning. Det måste jag. Så derivatans värde för en funktion y är lika med f av x i punkten där x är lika med a kan skrivas f prim a. Som läses f prim a, så det står här. Så en ny beteckning som ni har nu, f prim a. Så om man vill ha f prim 2 är lika med 0 betyder att derivatans värde är 0 där x är lika med 2. Så ni ser den här figuren här nu då. Det här är sekant. Om ni ser inte. Den här är sekant. Och det här är tangens. Ser ni att det här är. Om jag skulle dra den här blå. Den här punkten. Q-punkten där. Mycket, mycket nära P. Så ändras även lutningen. Så ser ni här nu. P, mycket nära P. Ja, har vi nästan 0 som är lutning. Men det är positivt ändå. Det finns olika lutning som ni har sett redan. Kanske i matte 2. Vi har positiv lutning, negativ lutning och vi har lutning som är 0. Men då pratar vi i samma graf till en funktion. Vi ska bara tänka på punkten där de träffas eller tangerar. Ska vi ta några exempel här kanske?
Till exempel den här exemplen då kommer från RN-bokssidan. Sidan 79 där. Figuren visar grafen till y är lika med f av x. Är följande värde större än, mindre än eller lika med 0? Så skulle vi titta på f av x. F av 1 först. F av 1, alltså x är lika med 1. Så när x är lika med 1, då tittar vi där. Då har vi större än 1. Vi skulle skriva bara om det är positiv eller negativ. Större än 0, positiv. B, f' 1. Den här gången vi ska titta om vi ska göra en rak, en tangens där. Ser ni att den är rak, den ändrar sig, så det blir 0. C, f' 2. Här är 2, så ser du att om jag ska göra en tangens där, så blir det som en negativ. Så måste ha, aha, det är inte den som jag skulle göra. Skulle ta bort den här. Och jag skulle ha negativ. Alltså om jag, den tangerar där. Lutningen på den är negativ. Den minskar. Okej. Okay. Och sen det. Så är det f' 4. Ser du att den här ser så. Så det är positivt. Större än 0. Ska vi titta på ett annat exempel då. Tidvattnet i havet gör att vattendjupet vid en brygga ändras. Djupet är f av t cm vid tiden t timmar. Räknat från midnatt står det. Klockan 12 är djupet 40 cm. Och det stiger med hastigheten 3 cm per timme. Formulera detta matematiskt med funktionen f av t. Så om vi kommer ihåg kanske att vi har f av x är lika med y. Så om jag har nu då f av t just nu, säger jag y. Så har jag f av 12. Så har jag 40 cm. Alltså när tiden timmar f av t. Då pratar vi om djupet där som jag visar där nu. Men sen i den tidpunkten, alltså när det är klockan 12, då ändrar det också 3 cm per timme. Så f' 12 blev det f' 12. Därför den här 3 cm handlar om förändringshastighet eller lutning eller som det är derivatans värde. Så de betyder likadant. Så 3 cm per timme är förändringshastighet. En annan. Figuren visar grafen till y som ni ser här nu. Den rätta linjen är tangent till kurvan i punkten där x är lika med 1. Bestäm kurvans medellutning i intervallet 0 och 1. Och så den här punkten, den här punkten. Så om jag ska göra, kan man infoga. Ja, just det. Om jag skulle infoga en punkt där. Aha, vad har hänt nu? Infoga. Den vill inte infoga. Som ni ser här nu. Så jag har den där. Som jag skulle ha k-värde på den. Så har jag förändring i y. Det vill säga förändring i x. Så har jag y sub 2. Så drar jag y sub 1. Det vill säga x sub 2. Så drar jag x sub 1. Det är den som vi har gjort hittills i alla fall. Där vi när i, när om vi tar den här punkten, det här 1, 2, 3, 4, 4, så tar det här med 3, dividerat med 0, så tar det här med 1. Så
så har vi negativ 3 dividerat med, okej, vad säger jag nu? Det är jag som, ni får ursäkta mig igen. Var är min penna? Där är min penna. 1 ska det vara, så 3 är negativ 1. Jag dividerar med negativ 1, så det har vi negativ 1 där. Och i A, det här är A, bestäm kurvans medellutning i intervallet 0 till 1 då. Då har vi negativ 1. Ska vi titta på B, bestäm f' 1. Alltså, om jag ska sudda bort den där, då pratar jag om den där blåa linjen då. Som jag kan kanske hämta en punkt där. Där. Så tar jag fortfarande y sub 2. Så tar jag y sub 1. Dividerar med x sub 2. Så tar jag x sub 1. Så ser vi att vi har 5 den här gången. Ser ni? Och sen vi har den där punkten har vi 5. Har vi 3 fortfarande där. Och sen vi har fortfarande 0 minus 1 då. Så har vi positiv 2. Sen dividerar vi negativ 1 så har vi negativ 2. Så ser ni skillnaden mellan frågan 1, A, och frågan B. Den här A är sekant och B är en tangens. Det här är ett annat exempel. Vi skulle beräkna medellutningen för kurvan e är lika med x upphöjt till 2. Så den här figur som ni ser har den funktion, andra gradens funktion. Och vi skulle titta på intervallet där. Det här är vår intervall. Och så ser ni att det här är p här är 1 och 1. Q ska vara så nära som möjligt 1 och 1 då. Därför vi har h. Och vi har h som är 0,1 och h är lika med 0,01. Så vi tittar på första. K är lika med y sub 2. Så drar vi y sub 1. Vi drar med x sub 2. Så drar vi y sub 1. X sub 1. Y sub 2. Vi kan vår y är lika med x upphöjt till 2. Så här är det. Så y sub 2 kan vi om y är lika med 1, så har vi, vår i där nu då, blir det så här. 1 plus 0,1 upphöjt till 2, subtraherar med 1, vi har i där. Och sen vi har 1 plus 0,1 subtraherar med 1. Så har vi 1,1 upphöjt till 2 blir 1,21. Så tar jag med 1, dividerat med 0,1. Varför det? Den här blir 0. Så har vi 0,21, dividerat med 0,1, är lika med 2,1. Så ser vi att lutningen när h är lika med 0,1, alltså lite stor fortfarande, så kan vi prova senare också h är lika med 0,01. Ska vi prova när h är 0,01 nu då? K är lika med, det är exakt samma, så här är jag nu. 1 är där med 0,01. Och k till 2, så där med 1. Dividerar med 1 är där med 0,01. Så där med 1. Och det här är 0 igen. Så vi ser här, så här är jag 1,01. I kvadrat. Så tar jag med 1. Dividerar med 0,01. Så har vi 1,01 upphöjt till 2 blir 1,0201. Dividerat med 0,01. Så tar jag med 1 också. Så har vi 0,0201, dividerar med 0,01, flyttar vi kommatecken två gånger där, så har vi
2,01. Vill ni prova en gång till så har vi 0,001 kanske. Så nära som möjligt 1, det är den som vi tänkte ju. Alltså, den som vi har provat nu är 1,1. Det är den som vi har provat ju. Och den som vi har nyss provat är 1,01. Vill ni prova en gång till? 1,001. Alltså ännu närmare 1. Därför är det här som vi skulle gå ju. Provar ni det? Jag vill inte göra det. Men jag ska berätta till er. Så den som jag skulle få är 1,001 upphöjt till 2. Så drar jag med 1. Så jag skulle få här. 0,002001. Dividerat med 0,001. Flyttar jag kommatecken 3 gånger. 1, 2, 3. Så får jag 2,001. Så den här. F' 1 är 2, ungefär 2. Därför vi har testat att det skulle vara jättenära 1. Vilket värde verkar troligt på tangentens slutning och därmed på derivatans värde i punkten där x är lika med 1. Jag har svarat här. Här är A och sen B har jag svarat. Det måste vara 2. F' 1 är 2. Så, jag hoppas att ni har lärt er lite. Det är nya begrepp som ni håller på att lära er. Och jag hoppas att ni har lärt lite från min genomgång. Och jag ska gå igenom alla frågor i boken. Så titta gärna om ni fastnar på en av de uppgifter som finns i boken. Lycka till i pluggandet.